jag vet att det börjar bli ett litet såhär pepparkakstema. Ja. Men det gör ingenting, för det är det julen handlar om. Idag ska vi äta pepparkakstig. Och vi ska se hur mycket vi klarar av att äta. Och vi har en, vad fan heter det? Våg. En våg. Nej. Fan vad seg. Jag fattar inte. Okej. Okay. Men i alla fall, vi väger min, för att se hur mycket min väger nu. Den väger så mycket som 608 gram. Vad väger din? 609 gram. Nästan identiskt. Ja, det kommer bli utomordentligt. Vi ska ha en timer på 5 minuter och så äta så mycket pepparkakstig vi kan då. Mm. Innan vi börjar med någonting annat så är det ju den andra advent idag. Ska jag tända min först kanske? Den är redan. Alltså egentligen så borde du ha den lilla, för du är den lilla procent. Ja, men jag har, vad heter storhetsvansinne. Då tänder vi andra advent. Kom igen. Det är första advent. Ja, men jag tänder för andra advent. Okej. Okay. Sådär, ja. Är det inte? Det är en lång. Där har kisse. Åh, fint. Den är inte ens kommit ner hit än. Yay! Ja, så jag flyttar här ljuset i alla fall lite. Jag med. Ja. Den är väldigt tung. Det tror jag säkert. Vad är det mer vi ska göra? Vi ska säga att tack för att ni kollar och gillar mina klipp. Och prenumerera på mig. Ja, advertiser vi oss själva. Okej. Okay. Nej. Vill ni kolla på hennes kanal? Det står ungefär här. Men ja, fick du som du ville nu? Ja. Ja, bra. Och glöm inte att prenumerera på hans kanal. Nej, som ni är inne på nu. Exakt. Det här är bäst i test, tydligen. Men det är ju samma som tanken med att alla läkare säger just den produkten är det bästa som finns. Men ingen slår mammas pepparkaksteg. Vi börjar med att öppna den här va? Vad fan är det här? Det är tre lager. Vad är, what the f... Jag trodde det skulle vara en stor jävla klump va? Det trodde jag med. Varför tog jag fan kniven då? Jag tänkte ju skära upp, men okej, det här blir ju mycket lättare. Du, jag... Åh, det luktar så gott. Ja, det är det. Så här ser degen ut, eller ja. Ja. Det är sådana här små plattor. Små, små. Ja, ja, men ändå. Jag tror att det ska vara lätt att kavla ut. Antagligen. Men det gör ju hela den här challengen mycket lättare. Så om ni vill göra den här challengen så bara ta och gör den. Men glöm inte bort att kanske säga att det kommer från den här kanalen i sådana fall. Om ni nu har sett den här innan ni tänker göra den. Det här är ett skitbra. Ska vi få dricka eller ska vi inte få dricka? Jag vill ha cola. Men är inte det lite fusk också att dricka? Ja, men jag gillar att fuska. Sådär, du tog cola, jag tog vatten. Men jag ska inte dricka förrän det här är klart. Men hon kommer fuska tror jag. Och dricka. Yeah, man får inte dricka, reglerna är så. Men vi gör ett undantag för dig nu då. Ja, tack. Och gör ni den här challengen så kan ni ju kommentera i kommentarsfältet hur mycket ni klarade att äta idag, hur mycket. I gram. 5 minuter. Du får äta hur mycket pepparkaksdeg som möjligt. Så är du redo för att fira andra advent? Självklart. Med lite pepparkaksdeg? Jajamän. Okej, nu kör vi. Kör på 5, 3, 2, 1. Kör! Jävlar vad sjukt. Ja. Det var inte god. Det var skitjobbigt. Jävlar vad socker. Man känner att det knassar i tänderna utav socker. Ja, det gör man. Det är ju som en typ en mars eller något kvar annat. Bäst i test på mest socker. Ja. Ja, det var inte gott alltså. Så det går att ta lite. Lite småbett. Och ja, vi kommer få ont i magen. Jag är väldigt jävla långsamt så att ni inte hinner äta så mycket. Det blir inte ens gott att äta så här mycket pepparkaksdeg. Mm, det är gott. Mm. Det var jävligt jobbigt. Mm. Alltså det blandas inte i munnen. Och jag vet, vi pratade lite väldigt mycket för det kärs, men... Jag måste bli skriva. Ah, mina käkar. Mm. Alltså, jävla. Det är som att tugga sand. Ja, faktiskt.
Och det var inte så gott heller. Ja, inte den här mängden. Ja, det kanske ser jättegott ut och ni kanske blir jätteluskade, men don't do it. Do it. Fan också, jag hade så lite på! Fan vad arg jag blev! Aj, jag bet mig i kinden. Så närma! Aj, jag är lite besviken på mig. Men visst, alltså, det var som att tugga lera. Ja. Fast med sand i. Mjuk lera. Lera brukar vara mjuk. Ja, det brukar också vara ringigt. Ja. Okej, vi väger min 453 gram. Vad är din? 571 gram. Du har pepparkakor stig med lättare. Ja, det är säkert. Jag har pepparkakor överallt. Så jag åt 155 gram pepparkaksdeg. Det var inte goda 155 gram, det var goda 1 gram. Och du åt? 38. Det är ändå 38 gram. Vi ska göra en undersökning här, va? Experiment. Vi går in på en app, trycker på streckkod. Jag har ju min här. Men jag är på min. Jävlar, vad hände? 500 gram. Lägg till i dagbok. Det är nästan 2000 kalorier. Det är inte mer än mitt typ dagliga intag. Det är 2000 kalorier. 155 gram. 604 kalorier åt jag. Och du åt 148 kalorier. Så då har vi räknat ut det också snabbt och enkelt. Så fick ni kanske svar på tal om ni satt här och undrade. Vad är det i kalorier? Ni vet det. Ja, det där var den kärleken i alla fall. Och nu är det ju bara invänta jävligt många toabesök. Ja, jag har typ redan ont i magen. Nej, det har inte jag än. Det kommer snart. Men jag glömde att göra det viktigaste. Ja, ah, vad gott! Åh, oh, vilken cooling! Amen! Wow. Och med det sagt, gilla klippet, dela klippet, kommentera. Och så får ni ha det bäst nästa gång. Och som alltid. Hejdå. Peace out. Nåt igen. Vänta.